Hjärtligt välkomna ska ni vara till Hampus testar. Dadadadun. Ni hörde rätt. Jag testar. Till min hjälp har jag fem av mina vänner, Macke, Emily, Anton, Sofie och Simon, som totalt har utfört 9 olika tester. De kommer att få poäng från 5 till 0 poäng beroende på hur väl de har utfört testen. Så nu tänker jag att vi sätter igång med test nummer 1. Kasta något efter så lång tid som möjligt. Fånga det igen utan att det landat på något. Okej, alltså typ en ballonggrej då. Det finns ju sätt som gör att det aldrig landar. Helium till exempel. Om du kastar en heliumballong så kan du sätta mig här hur länge som helst och sen kan du ta det efter en halvtimme. Hur går tankegångarna? Jag försöker fånga ett hås då. Jag ser. Gick det bra med åstad? Var det lätt att fånga det? Det var nog en dum tanke där. Ja, min idé var att jag skulle ställa mig för att den kastade på lampan. Mm. Så den hänger på lampan, sen puttar ner den med fingret och sen fångar den. Mm. Men då har den landat på lampan. Ja, så är det. Har du någon hårfön? Du kan blåsa upp. Jag kan släppa det klart. Det måste vara något som tar jävligt lång tid på sig i så fall. Lappen. Det här var ju klivigt alltså. Nej, alltså jag får ställa mig så att jag kan hoppa ner och sen fånga det. Jag har fan ingen. För att jag skulle ju lätt kunna släppa den där, men jag hinner ju aldrig springa ner liksom. Nej. Det här är konstruktionernas konstruktion. Ja. Du lade till ett vykort där, ja. Eller ett papper, eller ett reklamblad. Ja. Kunde väl ha fått lite bättre flyg? Typiskt. Ja, jag får ju nattpris i alla fall. För bästa idé. Jag vill ha något extremt lätt, alltså som en någon liten bomullstuss eller något som flyger liksom uppåt snarare, så alltså bara får vi springa efter det hur länge som helst. Eller något som redan flyger. Tänker du kasta en fågel? Och fånga den igen? Jag tror ju fan nästan att man hinner springa ner, men det... Vad är det? Bomullsludd typ? Ja, det är något ludd. Ja. Var den inte flyga ut i vattnet? Nej. Det var väldigt bra avkast, den svävade länge. Den var ju bra. Mm. Snyggt. Okej. Okay. Är det maskos? Det kan vara mitt bästa hittills. Det var bra. Okej, okay. Tack så mycket. Tack. Den tror jag vinner på. Okej, okay. Är du nöjd? Ja.
Okej. Tack så mycket. Vad har du där? Jag har två förmodligen. En är något ludd med en massa löv i. Och den andra är fjäder. Jag tar väl luddet. Den springer! Den springer! Bra kast, Simon! Ja! Oj, oj, oj! Ja! Ja! Kolla! Den måste ge mig femman! I den här tävlingen. Yes, den är så jävla nöjd med. Okej, ja, det är snyggt jobbat. Där är vi klara. Du vill inte kasta igen? Nej, jag är klös. Jag kommer aldrig bli bättre än sådär. Tack för det. Tackar, tack. Tackar. Tack, tackar, tackar. Galant, Simon. Fantastiskt bra jobbat. Vi får se hur bra det står sig i konkurrensen nu när vi bara har Sofie kvar att kolla på. Du måste gå kasta. Du måste ju liksom flyga. Så. Åh, oh, jag måste leka lite och fundera. Man vill ju gå ut i alla fall, tänker jag. Så tänker jag större den här gången än förra. Lite bigger picture här kanske. Om du har ett rep i sig, blir du kastat då? Det blir det ju. Smart. Jag vet inte, jag vill ha rep, Hampa. Har du rep? Är det bra? Den kommer flyga runt. Okej. Okay. Kommer jättemycket rep. Där, som en flygande tvättsvamp. Genialt. Så jag kommer kasta den här. Mm. Sen kommer den flyga jättelänge. Jaha. Sen kommer jag fånga den. Gå ut och fånga den. Okay. Så det kommer ta jättelång tid. Mm. Okay, är du redo? Ja. Kast! Okej. Okay. Det gör vi så. Ja. Ja, tack. Tack. Snyggt. Tack. Ja, bra. Då tackar jag så mycket. Då ska jag gå upp och hämta in min tvättsvamp igen. Tack så mycket. Tack. Tack. Vi syns. Hej. Hej då. Och efter cirka 50 minuter så fångade äntligen Sofie sin tvättsvamp igen. Det betyder att Sofie tog hem 5 poäng på test nummer 1. Simon. Ditt fina kast räckte ändå till 4 poäng. Emily, ditt kast räckte hela vägen till 1 poäng bara. 2 sekunder blev det för dig. Macke, 4 sekunder. Du får 2 poäng. Och i mitten har vi Anton på 5 sekunder. Då har vi sammanfattat test nummer 1. Och vi ska raskt gå vidare till test nummer 2. Kasta något från längst avstånd in i soptunnan. Soptunnan måste vara stängd när du kastar. Det måste vara stängd när jag kastar. Det blir ju jättesvårt. Du får ej ta hjälp av någon. Du har 10 minuter tid på dig. 10 minuter. Du får ej ta hjälp av någon. Nej, jag får inte säga av någon, men jag får ju däremot ta hjälp av något. Du kan bara säga vad jag gör här. Var det bra? Samma strategi som vi har. Oj, oj, oj. Nej. Jag tar ut den här. Det skulle säga att det är en hink. Jag tänker typ att det får fungera så här. Jag tror att folk kommer flyga på den så jag tar. På första försöket så är jävla stilla den då. Har du ett där? Nu går vi ut. Okej.
Men helt ärligt, vad är det här för ärligt jävla tala? Nej, jag sa bara att du är geni. Det är den ju. Det är bara att den är upp och ner egentligen. Det är det ju. Faktiskt. Sen är det ju att jag ska träffa också. Ja. Och hur synd att du tog den stora bollen där då? Det var det. Det var bara något jag skulle kasta. Ja. Okej, okay. Du ska inte testa någon mer. Okay. Jag tror inte att någon kommer fixa det på ett bättre sätt. Då har vi kollat på många kluriga försök att knäcka den här uppgiften. Vissa lite bättre än andra kanske. Men vi har ju faktiskt en deltagare kvar. Jag tänker att vi skulle kolla på hur Emily löste den här uppgiften. Ja, jag vill ha papper. Ja. Det känns lite rörigt. Okej. Det gick lite för fort där, va? Deltagare och tyvärr Emily så kan jag inte godkänna ditt försök på det här. Jag tycker att du kastade absolut in i röret, men den färdes inte hela vägen in i soptunnan från kastet, utan jag tycker snarare att du föste in den från röret sen in i soptunnan, och det kan jag tyvärr inte godkänna. Och eftersom du inte hade något kast som var giltigt in i soptunnan, så måste du tyvärr ge dig 0 poäng för den här uppgiften. Det blir alltså diskad. 2 poäng, det får Simon som hade det kortaste kastet. 3 poäng går till Macke. 4 poäng till den som faktiskt kanske hade den bästa idén av alla, Sofie. Men trots att du hade en så himla bra idé, så nådde faktiskt Anton längre när han sträckte ut hela sin kroppslängd och kastade in i soptunnan. Och med det går vi vidare till nästa test. Håll i händerna bakom ryggen för resten av testet och placera dem på ditt huvud. Och ha kvar det på huvudet när du står upp. Tiden börjar nu. Ja, du ska ta händerna bakom huvudet, händerna bakom ryggen nu. Jaha, nu? Och placera något på mitt huvud? Hur då? Just det, vänta. Ha händerna, men jag får ju ta och använda den här fortfarande. Ja. Just det.
Håller du på? Tänk att den gulliga kanske ville ligga kvar på huvudet. Jaha, den bita tekniken där. En, två, tre. Snyggt jobbat! Okej. Mm. Bra jobbat. En, två, tre. Snyggt! Hej, snyggt! Det där får jag ju diska. Ja, det är snyggt jobbat. Satt fint. Perfekt. Ja. Vi kan använda den här klippen så. Ja. Då tackar vi så mycket för det och börjar dela ut lite poäng. En poäng går till Sofie på 1,29. Två poäng till Anton på 1,20. Simon 3 poäng på 1,10. Fyra poäng går till Macke på 1 minut. Och 5 poäng går därmed till Emily på bara 54 sekunder. Då tackar vi för det och går vidare till nästa test. Välj en bokstav i alfabetet. E. M. Välj en bokstav i alfabetet. A. Välj en bokstav i alfabetet A. Då är det S. Det är en vanlig bokstav som saker börjar på. Det skulle kunna vara något sånt, kan jag tänka mig. Skumt. Placera flest saker på brickan. Sakerna måste börja på den bokstav som du valde. Flera av samma saker räknas som en, till exempel flera gafflar. Du har 2 minuter. Tiden börjar nu. Sedel. Vad fan börjar på E? Fan börjar på E? Matsked, matgaffel, matkniv. Men gud, vad tror jag? Men det finns inget på A. Stake. Sing story. Spel. Sladd. Speldosa. Sällskapsspel. Aioli. Har du aioli hemma? Det måste finnas något som är bra här inne. Motiv. Det här är ett motiv. Det här är mitt läppsyr. Markus läppsyr. Det hade jag med mig till Hampus. Markus telefon. Det där vill jag ha liggande där på sen. Så den kommer väl få ligga. Nej, men du kan inte lägga den här för då kan du inte filma. A4. En A4 har vi här. Yes. Det är ju strångt. Andaglig fjärrkontroll. Markus sko. Mans handske. En mans handske.
Det är inte ok. Sked. Skalare. Smörknipp. 10. 9. 8. 7. Elektroniksaker. Elvis. Hur länge är det kvar? 12. Wow. Okej. Mig själv sätter jag på brickan. 3, 2, en arm. 1, 0. Ja, och efter att ha funderat på vad som egentligen är giltigt på de här brickorna så kommer Sofie sist på två saker på brickan. Emil och Anton, ni kommer på samma antal. Ni hade 3 grejer på era brickor, så ni får 3 poäng vardera. Macke, du fick ihop 4 saker, så du får 4 poäng. Och Simon, du fick ihop hela 9 saker, så du kommer få 5 poäng. Men vi slutar inte där, för det kommer ju faktiskt en twist på det här. Kolla redan på nästa test. Bär nu brickan samtidigt som du tar det runt huset på snabbast tid. Du får 30 sekunder för varje sak som trillar av brickan. Du får 30 sekunders tidsrätt på varje sak som trillar av brickan. Så nu börjar det. Tid med nu. Ja. Oj, den trillade av. Snabbast runt huset stod det här. Ja. Varsågod. Jag tror det var öppnat. Stopp, bra jobbat. Stopp. Bra jobbat. Stopp. Stopp. Då har vi kollat på alla utom Macke. Nu ska vi se hur han löste den här stressiga uppgiften. Ja, det blir mer. Nej. Runt huset. Ta runt huset. Måste bara läsa. Där nu, Rika. Frågan är vilket hus. Det finns något hus som är mindre. För de spelar sig vilket hus. Ja. Har du något hus? En bild på ett hus? I lägenhet? Nej. Och det är ett ärligt svar. Ja, men om det är en bild på ett hus så är det fortfarande en bild på ett hus och inte ett hus. Det är ju ett hus. Jag går ju runt ett hus. Ja, tack. Ja, det var en bra idé, Macke. Men eftersom du tog så himla god tid på dig så gick du ändå ju faktiskt i mål på sämst tid på 1 minut och 27 sekunder. Men, Emily, du trillade av från brickan. Det blev 30 sekunders tidslägg. Anton trillade av från brickan. Sofie, din arm var inte på hela tiden på brickan. Och Simon, stolen trillade av. Det betyder att Macke, du får faktiskt 3 poäng på din tid. Slöjast. Därmed blir ju Simon på sina 1 minut och 42 sekunder. Sofie, du får 2 poäng på 1 minut och 32 sekunder. 4 poäng går till Anton på 1 minut och 14 sekunder. Och snabbast därmed blir ju Emily på 1 minut och 10 sekunder. Då betyder det att vi har gjort 5 test och vi ska kolla hur det står sig. Nu när vi gjort lite mer än hälften. På 5:e plats kommer Sofie med 13 poäng. Sen har vi Emily på 14 poäng. Vi har Simon på 15 poäng, Macke har samlat in 16 och slutligen Anton på 17 poäng. Som ni ser är det fortfarande jämnt och vad som helst kan hända nu när vi kör nästa test. Förflytta pingisbollen så den ligger i silverkoppen. Endast med hjälp av de redskap som ligger på bordet. Du får varken nudda pingisbollen eller koppen.
Du får en minuts tidspålägg om du vidrör samma redskap som någon annan vidrört. Tiden börjar. Okej, okay, så att jag har... Pingisboll och kopp. Och jag får använda de här. Och inte samma som någon annan. Det var en minut, men då går jag i tiden igång nu eller? Jaha, ja det var. Snyggt. Sektionsarbete. Snyggt. Klart. Snyggt. Tack så mycket. Tack. Den enda som faktiskt inte hade något tidspålägg, det var ju Sofie. Så du kommer ta hem alla 5 poängen i den här tävlingen på 1 minut och 30 sekunder. Simon, 4 poäng för 1 minut och 33 sekunder. Trea kommer Emily på 1 minut och 46. Och Macke, trots att du fick 2 minuters tidspålägg så kommer du slå Antons tid. Du fick alltså 2 minuter och 53 sekunder. Och sist men inte minst Anton på 3 minuter och 10 sekunder. Då tänker jag att vi ska gå vidare till nästa test. Kasta något tungt så långt du kan. Objektet måste landa på samma höjd som du kastar ifrån. Din poäng, antal kilo på det du kastar gånger längden i meter för ett kast. Ja, gott folk. Här gäller det återigen, tänker jag. Då behöver jag ha någonting tungt, men sen ska jag också kasta något tungt så långt du kan. Jag tycker det är svårt att ta något lättare, bara för att stanna. Långt som fan, istället kanske. Helst inte, men... Om det är antal kilo, gånger längden.
det, alltså måste jag ha någonting i kyl. Har jag någonting inte det så kommer jag ju då fejla ju. Så hade man ju velat bara knäppa med fingrarna och hamna på Lindö. Okej. Okay. Testa eller? Jag vet inte om det kommer funka, men då, kör du. Ja. Det gick kappas. Ja, det gjorde du fan. Det är helt jävla sjukt. Vad jävla. Slapp ju cykla. Ja, kul. Ja. Där den stannar nu. Då kan vi ju ta en boll ju. Ja, det brukar jag göra. Vi kör. Jag kan inte kasta grejer. Okej. Nej. Oh! Kast, frågetecken. Det var smart i så fall. Vad ska vi ta oss till då? Ska bort till Lindet till fotbollsplanen. Ja, ja, det är ju en bit dit. Men vi kanske kan teleportera oss dit eller? Ja, det gör vi det. Vi tar oss till fotbollsplanen på Linde. Nu är det dags för Antons diskuskast här. Jag kanske ska ta lite avstånd här när jag tänker efter. Man har ju trots allt vunnit DM i kulstötning. Ja, och nu ska du vinna DM i dörrstoppstötning. Ja, det var lite stopp. Det var lite hybris på. Ja, det var nog lite hybris, Macke. Men vi har kvar att kolla på hur Emily löste den här uppgiften. Jag kan inte kasta speciellt långt alltså. Jag kan kasta dig. Försök du. Sen om jag mer puttar. Ja, då är det ju en putt, inte ett kast. Men så om jag kastar den här och den, då kan ju den rulla iväg. Och då betyder det att där den stannar. Ja. Precis. Gör du upp en landningsbana nu? Ja, det där kommer nog hjälpa mycket. Ja. Lite poäng. Vi börjar från botten. Macke, din dörrstopp vägde ju 1,3 kilo. Du kastade den 14 meter. Det blir ett poäng på 18,2. Näst sist kommer Anton med en 2 kilos tyngd. Han kastade den 15 meter till ett poäng av 30. Simon, den här kudden den vägde ju 1,8 kilo. Och du kastade den 17,5 meter. Så du kommer precis vara Anton på 31,5 meter. Sofie, du kastade ju 5 kilo och kom 8,5 meter. Det ger ett poäng på 42,5. Och som en förkrossande jordskredsseger på den här. Emily, 30 kilo som du kastade 5 meter ger ett poäng på 150. Och därmed går vi vidare till nästa test. Ta reda på var joken finns. Får ju Hampus som bara svarar ja eller nej. Han ljuger alltid. Tiden börjar nu. Finns joken i det här rummet? Nej. Ta reda på, vart är den? Vart är den? I don't think we're asking the right question.
Vad är Jokern? Det kan inte du svara på. Ja. Är Jokern det här kortet i en kortlek? Nej. Finns den på denna sidan rummet? Inom denna sidan i detta rummet? Nej. Då är det åt det hållet. Finns den innanför det här området? Ja. Det är det ju i denna lilla biten. Finns den inom för denna biten? Ja. Det finns ju detta rummet. Nej. Är du Jokern? Ja. Nej, det är inte. Är det inte en leksak? Nej. Så det är en leksak alltså? Mm. Okej, det är en leksak som finns, sa du, i det här rummet. Är den i det här rummet? Nej. Ja. Är Jokern i den byrån? Den som tv-bänken? Ja. Är Jokern i den här? Ja. Är Jokern i soffan? Ja. Är Jokern i gitarren? Ja. Är det fågel? Ja. Nej, är det mitt emellan? Ja. Är det fisk? Nej. Fisk. Ligger Jokern på golvet? Nej. Ligger Jokern på det här bordet? Ja. Det är det inte. Ligger Jokern på dig? Ja. Nej, det är det inte. Är jag Jokern? Ja. Det här är Jokern-pappret? Ja. Ligger Jokern under mattan? Nej. Ja, det är. Fast du ljuger ju allt. Fan, det kan ju dock bli jättesvårt att ljuga. Det innebär att du kan ju ljuga när du... Fan, det är dock mindfuck, det kan jag. Innanför detta? Nej. Innanför detta? Ja. Då är det innanför detta? Nej. Nu går vi dit. Är jag nära här? Nej. Här är jag nära. Var är Jokern? I gitarren. Ja. Den är inte i taget. Kan du vara med här? Ja. Är Jokern påhittad? Ja. Finns Jokern? Nej. Han ljuger alltid. Den är lite klurig, för det innebär att du kan ju fan ljuga att du ljuger. Då är det innanför detta. Nej. Är det innanför detta? Ja. Är den på golvet? Nej. Är den... Är den bakom gardinerna? Ja. Den är i det här rummet? Nej. Har den i fickan? Nej. Ja. Ja? Ja. Nej, det har jag inte. Är Jokern under matten? Nej. Bra jobbat. Är det bakom tavlan? Ja. Nej. Är den här någonstans? Ja. Nej. Är den under mattan? Nej. Ja! Ja! Snyggt! Okej, Jokern är den vänta där ute. Vi kan få höra i antagligen. Ja, så. Klart. Jag hittade Jokern. Tack så mycket. Den är inte här, den är inte där, den är inte där, den är inte där, den är inte här. Är den under mattan? Nej. Ja! Det sa jag! Haha!
Snyggt. Då ska vi se hur snabba de var på att hitta sina jokrar. På femte plats på en poäng var Emily på 3 minuter och 21 sekunder. 2 poäng går till Anton på 2 minuter och 32 sekunder. 3 poäng till Macke på 1 minut och 32 sekunder. Sofie, 4 poäng, 1 minut och 22 sekunder. Och slutligen Simon, du hittade jokern på bara 57 sekunder. Då har vi bara ett test kvar och det blir ytterst spännande för att se vem som blir testarnas mästare. Final test. Yes. Den här handskriven är en riktigt kinky. Gör något som ser extraordinärt ut när det spelas upp baklänges. Oj, oj, oj. Så spännande. Oh, det här är sånt som är kul ju. Ah, det här är roligt ju. För det här kan jag nog på riktigt. Man hade ju typ kunnat dricka så här högt uppifrån. Det hade sett lite konstigt. Jag har okej. Det är inte så komplicerat, men det kan se coolt ut. Mm. Vi går ut igen. Aha. Ja, det gällde alltså för deltagarna att spela in en film som nu när vi spelar upp dem baklänges ser väldigt extraordinärt ut. Vi kollar på filmerna nu. Väldigt, väldigt underhållande filmer och väldigt extraordinära. Vi börjar med att ge poäng från botten som vanligt. Minst extraordinärt, det skulle jag nog ändå säga Sofie var. Det kanske var en bedrift att göra det, men det ser faktiskt bara ut som att du står på händer när den spelas upp ett baklängs också. Vilket ger dig en poäng. Vi får faktiskt ge Simon och Anton lika mycket poäng för de körde ju på samma extraordinär aktivitet. Att flyga upp i ett träd. Det ser lite ut som att ni hoppar kanske lite spänstigt. Men jag måste ändå ge er 3 poäng för er fina effort på den här uppgiften. 4 poäng, det går till Emily. För att är det inte väldigt, väldigt magiskt att ha en penna som suddar ut istället för att skriva? Slutligen, 5 poäng går till Macke för dina fina telekinesiska händer som kan suga till sig objekt. Väldigt, väldigt imponerande. Och då, med alla test utförda, är det dags att kolla vem som blir testarnas mästare.
Kan jag få en trumvirvel? Nej, en trumvirvel sa jag. Då kör vi. Alltså den som kommer högst upp som har samlat in mest poäng. Och då kan vi se att vinnaren av Hampus testar är Simon med 30 poäng. På andra plats har vi Sofie, Emily och Macke med 27 och strax därefter har vi Anton på 25. Vi gratulerar därmed Simon till testarnas mästare 2022.